klätterväxter tycker jag är en härlig kategori växter. Du får trädgården att känna sig levande och man kan bilda rum. Klematis, de har otroligt många vackra blommor. Och jag och Jan, vi ska visa hur man planterar och får dem att grönska riktigt ordentligt. Nej, men titta, du har redan börjat. Mm. Satte den här klematisen i en kruka. Ja. En sån här vacker järnobelisk. Liksom. Jag tror det kommer bli väldigt, väldigt snyggt i den. Och du har använt rosjord. Ja. Ja. Och leka kul i botten naturligtvis. Mm. Så det blir bra dränering runt fötterna. För det tycker de väl om klematis. Det vill de ha. Här planterar vi alltså en storblommig klematis i en kruka. Det går alldeles utmärkt att plantera den i marken. Och den är nästan lättare att sköta när den står direkt i marken. Sen binder vi försiktigt upp den på den här obelisken, för den här klättrar inte så bra själv, utan den behöver lite hjälp på vägen. Är det så här man måste klippa ner någonting? Ja, man behöver klippa den här för att den ska bli riktigt tät och fin. Ja. Och det ska man inte vara rädd för, även fast den är grön och sådär på hösten, utan att man kan vara lite hård. Sen när man klipper är väldigt individuellt vilken sort man har. Sådär ja. Men du, vi behöver lite någonting för skydd för rötterna här. Just det, någonting att plantera. Jag går och hämtar någonting. Den här blir väl otroligt bra. Ja, den blir jättebra. Rödbladig revsuga. Den kommer komma tillbaka år från år och med tiden täcka botten på den här krukan. Så det är bra skydd för klematisen.